Oliver och Benjamin är väldigt lika, för de delar sin enorma passion för mat och matlagning och är väldigt duktiga i köket. Sen blir det ju mycket gnabb och de ska gnabbas. Ja, jag får liksom vara så här som går och medlar hela tiden. Fan, det hade varit gott att ha haft lite mascarpone i potatisgratängen. Nej. Jo. Nej. Oliver bestämmer ju mycket och Benjamin tar lätt åt sig. Fan. Benjamin, ärligt. Låt mig bara göra så här. Sen blir Benjamin väldigt nervös när han ska laga mat när Oliver är med i köket. Mamma, är det okej om jag river på trä? Direkt på trä? Det är jättekonstigt och äckligt. Jo, men... Nej, men du ska få en skärbräda om du vill ha det. Benjamin är väldigt mån om Olivers så här bekräftelse. Så han blir väldigt stressad när han står i köket med Oliver, för att han vill göra allting så bra som Oliver gör. Theo! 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 Jesus, han är ju här! Men vad tror du att han har... Nej, men vad fan? Kan han svara någon gång? Ah! Fan! Jag brände mig här. Någon har haft högsta vatten. Högsta värme på vatten. Hon har haft högsta vatten! Haha. Det är ofta som det är det där. Åh, det blev inget bra, och det blev överkokt pasta, och det här blev inget bra. Och, det... och de ställer otroliga krav på varandra, och jag kan känna ibland bara, men alltså, chill. Alltså... Ta det lugnt. Ja, men alltså, det... Ta det lugnt. Fan, ska jag laga pasta för? För att du ville det. Va? För att du ville det. Nej, vill jag inte. När är det här klart liksom? Jag börjar bli sjukt hungrig. Jag vet inte, jag är stressad. Men varför blir du så stressad när du ska laga mat? Vänta! Ta det lugnt. Ja, men hon håller på, hon kommer med kniven. Du kan inte... Nej, men jag sitter och pratar här om Spider-Man. Du kommer inte ihåg det här, jag har snart släppt det. Jag vet, Bianca, när vi var liten och det var jättekul. Det är faktiskt ganska trevligt när vi lagar mat ihop. Jag är stressad. Alltså lite småtjafs hit och dit, men det är bara för att alla har så starka viljor och åsikter. Benjamin är jättebesviken på hans pasta och han klarar inte av när han har gjort en dålig pasta.